I den här genomgången ska vi lösa uppgiften minus 12, minus 5. Och här har vi en tallinje som vi kan använda så här. Nollan här borta och sen 1, 2, 3 och så vidare. Positiva åt höger om nollan. Minus 1, minus 2, minus 3, minus 4, minus 5. Minus 6, minus 7, minus 8, minus 9, minus 10. Så minus 11, minus 12. Så snabbt drog jag upp en tallinje. Och så tittar vi. Vi börjar på minus 12. Det har vi här. Och sen ska vi gå minus 5 steg. Det vill säga 5 steg till vänster om tallinjen. Och då kommer jag hamna på minus 17 till slut. Så du kan ju förlänga den här tallinjen om du vill jobba med tallinjen.